vinnare i klassen blev Madeleine Lindroth Ocean. De ledde på 72,68% och tävlar för Björklidens ryttarsällskap. På högst procent i klassen så innebär det också att hon vann Rutskogens trophy. Då får hon en vandringspokal som hon får behålla till nästa års tävling där en ny vinnare ska koras. Hon får även behålla en mindre pokal som ett minne.